Välkommen till Jämtland. Det är ett landskap i södra Norrlands inland i mellersta Sverige. Jämtland gränsar i väster till Tröndelag i Norge, i nordöst till Lappland, i öster till Ångermanland och i söder till Härjedalen och Medelpad. Vad gäller landskapsvapnet så är det i blått fält en gående älg av silver med en lyftande falk på ryggen. Och i posten åtföljd av en vänstervänd upprest hund. Båda av guld. Ska vi se här. Älgen är ett gemensamt namn för den största medlemmen av hjortfamiljen. Namnet betyder faktiskt ätare av kvistar, vilket återspeglar djurets primära kost. Älgen är även kallad älg i Europa och Asien och har karaktäristiska långa ben som gör att det panna, låga buskar och mindre träd samt vadar i sjöar och dammar till foder på vattenväxter. Huvudet för älgen är stort med ett överhängande överläpp och hängande tillväxt på hår och hud som hänger från halsen. Ja, det kanske mest framträdande inslaget i detta djur är den enorma uppsättningen hovar som behandlas i ett mjukt, näringsrikt hud. Vilket mening. Dessa horn fälls varje år i början av hösten. Men tills dess gör älgen dödliga i närstrid. Ja. De är ju farligt att få på sig sådana horn naturligtvis. Och du, en sak till vill jag säga. Älgen, det är Jämtlands landskapsdjur. Visst vilka horn du har på huvudet. Brunkulla, det är en av Nordens sällsyntare orkidéer. Och den förekommer främst omkring Storsjön i Jämtland och vid Drivstuen i Dovre. Den är för övrigt endast känd från ett fåtal platser i Norrland och mellersta Norge. Och nu ska vi se här om vi snart också kan få se nämnda orkidé i bild på den här filmen. Det gör vi ännu inte riktigt. Om man tittar efter riktigt mycket här, Jakob, så ser man ju ännu inte blomman. Den vill vi ju kunna se först. Vi vill ju inte bara kunna se skälken, utan även själva den vackra blomman. Vilken färg tycker du att den här blomman har? Röd. Ja, det verkar rätt. Vad tycker du att den växer någonstans mest i Sverige någonstans, du, den här blomman? I vilket landskap? Jämtland. Ja. I närheten av vilken sjö? Vilket sjö då? Vilken sjö växer den i närheten av mest? Tycker du? Det står i texten här. Andra raden i mitten där så står det ord på en sjö. Storsjön. Storsjön, ja. Den växer i närheten av framförallt bredvid Storsjön. Den växer ju inte i själva Storsjön. Där växer det ju inga blommor. Nej.